Mikael Sim, du står på första plats på kommunlistan här i Hässleholm för Alternativ för Sverige. Du står också på andra plats på regionlistan till Region Skåne, också för AFS. Kan du berätta lite grann om din bakgrund, hur länge du har varit engagerad i AFS och hur det kom sig att du engagerade i AFS? Jag har fru och fem barn och vi bor i Vinslöv här i Hässleholms kommun i nordöstra Skåne. Jag arbetar som läkare på en vårdcentral och om 2 år är jag färdig specialist i allmänmedicin. Jag var med och grundade partiet inför valet 2018 och har sedan dess suttit i partistyrelsen. Nu på senare tid har mycket av min tid gått åt till våra lokala satsningar. Dels här i Hässleholm men också i Region Skåne. Där jag tror vi kommer röna stora framgångar i höstens val. På min fritid tycker jag om att vara ute på utflykt med familjen. Tycker också om att programmera eller att vara ute och springa med vår Golden Retriever Maximus. Tack, intressant. Vi kan väl börja med kommunen då, där du som sagt står på första plats här i Hässleholm. Vilka frågor avser AFS att driva om ni tar plats i kommunfullmäktige? Hässleholm är en väldigt stor kommun och hela kommunen måste kunna leva. Fokus kan inte bara vara på tätorten Hässleholm utan även kransorterna. Det är en viktig fråga för oss. Även tryggheten, där vi ser att man i Hässleholm upplever en ökad otrygghet att eftersom att åren går. Och vi tror inte att polisen kan svara upp för den ökade otryggheten. Vi måste organisera oss i kommunen på ett annat sätt. Och där tror vi att grannsamverkan är rätt väg framåt. Man måste kunna samla sig i sina hemorter, i hembygden, för att kunna stävja den ökade otryggheten. Du nämnde här att du är läkare och du står på andra plats som sagt på regionlistan till Region Skåne. Och sjukvården är en av de stora ansvarsområdena för regionerna. Vad kan du säga där om AFS? Vad har AFS för ambitioner på sjukvårdsområdet? Sjukvården är en otroligt viktig fråga. Och då är det regionen man måste ta plats för att kunna påverka. Den skånska sjukvården är hårt belastad och det har den varit i många år av en extrem befolkningsökning. En stor del av den befolkningsökningen är på grund av asylinvandringen. Där har Socialstyrelsen själva sagt att områden som är speciellt hårt belastade av asylinvandring är förlossningsvården, barn- och vuxenpsykiatrin men även primärvården. Vi kan inte fortsätta fylla på vårdköerna från andra länder. Och där kommer Alternativ för Sveriges återvandringspolitik också att gynna den skånska sjukvården. Just det, intressant. Det kommer liksom återvandringsfrågan in också indirekt kan man säga, även i regionpolitiken då. Intressant, du nämnde det här med arbetsbelastningen. Kan man säga något mer om den, du som ser den i din vardag som läkare? Vi måste bli fler inom den skånska sjukvården. Men det viktiga är att vi kan behålla de som redan arbetar. Vi måste behålla vår erfarna nuvarande personal. Och då måste man ha en bra arbetsmiljö. En stor del av det är förstås att man har en rimlig arbetsbelastning. Och i primärvården på en vårdcentral kan det till exempel vara att man som allmän specialist har ett ansvar för ungefär 1100 patienter. Det är otroligt viktigt att vi lyckas behålla de vi har men också att vi lyckas rekrytera fler. Just det. Rätt till vård på svenska, det är en av de saker som AFS kommer att lova att driva i regionfullmäktige om man tar plats. Finns det något mer att säga om det? Hur ser det ut med svenskspråkiga kunskaperna inom vården? Det är tyvärr ett problem på många ställen idag. Och alla man som patient möter inom sjukvården måste tala god svenska. Det måste vara arbetsgivarens ansvar att kontrollera detta. Och det lovar du och AFS att det kommer ni driva hårt? Den frågan kommer vi driva i regionen, absolut. Jättebra. Mikael Sim, tack ska du ha. Lycka till i valet. Tack. Skåne är landet vi har fått av våra förfäder och ska ge vidare till våra barn. Denna urgamla bygd är vår och vi kommer inte ge upp en enda millimeter. I Sverige ska du få vård på en svenska som du kan förstå. Minska vårdköerna och sluta fyll på dem från andra länder. Satsa på vårdcentralerna, den viktiga första kontakten med sjukvården.
Fler spår istället för snabbtåg. Tunnel Helsingborg-Helsingör. Bygg fler trefiliga motorvägar. För oss skåningar är det viktigt att vi är här i vårt eget hus. Det är också viktigt att vi bevarar vårt kulturarv. Stoppa islamiseringen och kräv storskalig återvandring nu. Korrupta maktpolitiker styrs mot avgrunden. Om du vill göra skillnad och åstadkomma en förändring, rösta på Alternativ för Sverige. Vi vågar, vi vill, vi kan, vi ska. En röst på AFS är den kraftfullaste markeringen du kan göra mot etablissemanget. Gör Sverige svenskt igen. Gör Skåne skånskt igen.